sen innan liksom den stora generationsväxlingen sker. Men också att när vi sen ska rekrytera, att vi också hittar den personal som känner att ja, men det här kan jag ställa mig bakom, så här tänker jag också. Så att vi kunde ha en tydlighet i det. Och det var detsamma egentligen ute om vi tittar på våran återförsäljarkår. Att det skulle ske en del förändring där också på grund av generationsväxling. Och, så det var bakgrunden till varför vi började jobba med de här frågorna internt. Och det här jobbet pågick ungefär ett år. Och utmynnade i det här lilla gula häftet som heter vår kommunikationsstrategi. Hela personalen, alla kollegor var involverade i arbetet, ledningsgrupp, styrelse. Det var inom din tid, Anders. Mm. Ja. Där vi försökte koka ner och verkligen liksom hitta essensen. Alltså dels reda ut de här frågetecknen en gång för alla. Och få det på pränt. Men sen också hitta liksom essensen i vilka är vi och vad är vi står för. Hur ska vi kommunicera? Och hur ska vi inte kommunicera?